God kväll mina vänner. Ja, jag vågar att kalla er för mina vänner, för det tycker jag vi har blivit goda vänner efterhvert. Och som jag var inne på tidigare en kväll, så närmar det sig snart att vi har hållit på med disse kvällstankene i ett år. Och någon av er har jag lärt känna lite i vart fall på med via mail och kommentarer och meddelanden på SMS och Messenger och var det nå finns möjligheter till att prata. Så någon har jag pratat med på telefon också som inte jag har mött fysiskt, men det är jätteroligt att samlas på denna måten. Till en liten stund på kvällarna tycker jag. Det inspirerar mig och ger mig någonting också, för det som jag har sagt, alltså den dagen jag inte har någonting att dela så slutar jag med kvällstankar. Men än så länge så har jag haft någonting att komma med. Jag vill bara anbefala en sak nu på kommande tisdag. Så ska vi ha 11 kaffe digitalt då. Och där kommer, vi skulle egentligen ha det nu på tisdag, men där strulade det tekniska till för oss. Och det hade inte vi nog koll på. Det var plattformen som inte funkade. Konstigt plattform, vet du. Då tänker man ut i Norsjön, ja, som är norrman, men det här var en digital plattform. Och den funkar inte, så nu har vi fått fixa och fått någonting bättre, säkrare. Jag har fått testa det ut idag och det funkar jättebra, det är helt fantastiskt. Så det kommer att bli bättre både för dig och mig. Och det var många som ville vara med nu på tisdag, men Rickard Lundgren, han blir med nu på tisdag på 11 kaffe. Så sätt av det redan nu. Du kommer att hitta i löp av måndagen en länk på vår hemsida ganska när du med en gång du kommer in, en länk som du kan koppla dig till på. Och om du är osäker, så kontakta mig gärna på mail, så skickar jag en länk direkt till dig. Till dig som har nyhetsbrevet vårt, så får du det på fredag. Där vill det också vara en länk med som du kan använda. Till dig också som har prenumererat på nyhetsbrev. Jag ser ju inte vem som öppnar eller inte, men jag ser så ungefär att det är lite över halvparten av de som får som öppnar sina nyhetsbrev. Och då tänker jag det kan hända faktiskt att du måste se i din skräppost eller i en kampanj eller någonting så, om du har såna mapper, som och leta lite där och se om du hittar det, för det kan gott hända att det inte kommer i din vanliga primära inbox i dina mejl också. Men varje fredag så har vi skickat ut nyhetsbrev, så gå in och kolla. Så om du saknar nyhetsbrev från oss och har prenumererat, så vi skickar ut till över 100 människor varje, eller 100 mejladresser varje fredag ett nyhetsbrev, så kolla lite på det. Det var lite sån praktisk information idag. Idag har jag lust till att läsa ifrån det gamla testamentet. Jag, Marie och jag, min fru, vi läser genom Bibeln på ett år i en sån bibelapp som vi har. Hvor vi läser det lite från gamla testamentet, och så är det från Saltersalmen och så är det från Nya testamentet. Och vi har kommit och har hört om Josef. Och där vi har läst om Josef, och i kapitel 39 så står det där och lite om Josef. Josef, han blev ju lurad av sviken av sina bröder, och det var aldrig Guds vilja eller hensikt, men det blev ändå så, för människor de väljer ibland onda vägar. Har haft konfirmanter, digital konfirmantundervisning i eftermiddag. Och då pratar vi faktiskt om det onda och det goda i livet och utifrån Guds ord. Och här må vi ju säga att detta om Josef och hans bröder är ett tydligt exempel på hur galet det kan gå när människor väljer sin egen väg och inte lyssnar in vad Gud säger om att vi ska älska varandra, om att vi ska bry oss om varandra, att vi ska hjälpa varandra och bära varandras bördor, står det till mig i Bibeln vår. Men här står det alltså om Josef som då har kommit till Potifar, och jag har lyst så bara läsa några få av dessa verser här i kapitel 39 i första Moseboken och vers 2. Herren var med Josef
Och han blev en man som lyckades med allt. Han var i sin egyptiske herres hus. Och hans herre såg att Herren var med honom, eftersom Herren let allt han gjorde lyckas i hans hand. Josef fann nåd för Potifars ögon och fick betjäna honom. Potifar satte honom över hela sitt hus och lämnade allt han ägde i Josefs händer. Från den stund han satte honom över sitt hus och alla sina ägodelar välsignade Herren egypternas hus för Josefs skull. Herrens välsignelse vilade över allt som var hans, både hemma och ute på marken. Och han lämnade allt i Josefs händer. Med honom som hjälp bekymrade han sig inte om något annat än maten som han åt. Jag tycker det är fantastiskt att läsa om denne Josef, han som verkligen blev sviken så grundig av människor. Och det kan hända ibland, som jag redan har sagt. Och Josef, han fick erfara det på det bitterste och det hårdaste sättet. Hvor hans bröder, de sålde honom som slave. Och så kommer han till Potifar och så vänder Gud detta vonde till något gott. Det är också fantastiskt att läsa i bibelhistorien och möte med människor där Gud, alltså, han vänder det vonde, det som är så förfärligt tungt och ont, väldigt ofta till något gott. Inte alltid, och jag vet inte varför han inte gör det alltid, för jag skulle önska att han gjorde det. Men det kanske blir en fråga vi kan fråga Gud om när vi kommer hem. Men denna gången så vänder Gud det onde som hade hänt med Josef till någonting gott. Ja, till välsignelse för Josef, för Potifar, Egypten och för hans systerbröder och hans familj faktiskt, om vi läser vidare där. Men Gud, eller, men Josef, han räknade med Gud. Han hade lärt någonting värdefullt hemma. Han hade fått med sig en värdefull ballast i livet om att söka Herren, för han är min styrka. Han är den kraften och den kraftkällan som gör att jag kan resa mig upp varje dag. Så tänkte Josef och så levde Josef, och så ska du och jag också få lov till att tänka. Gud, han är den kraften som bor i oss och som önskar att vara oss när och lyfta oss upp på nytt och på nytt igen. Om vi snubblar och faller, om vi hamnar i dike, så sträcker Gud ut sina armar och sina händer och så drar han oss upp igen på trygg och säker grund, så vi kan få lov till att känna hans starkhet, hans trygghet och hans omsorg på nytt igen i våra liv. Och jag fick en hälsning på mail idag från en av er som är trogna med och lyssnar och följer dessa kvällstankar och allt det vi sänder ut ifrån Bengtsfors missionsförsamling. Tusen tack ska du ha. Jag skrev det på mail också, men nu fick du det här också. Och en sång som han ville att jag skulle sjunga, det är från Saltarsalmen 118 och vers 14. En liten text där som är tonsatt. Finns i vår sångbok Salmer och sånger på 771. Herren är min starkhet och min lovsång. Herren är min starkhet och min lovsång. Han blev mig till frälsning, han blev mig till frälsning. Herren är min starkhet och min lovsång. Ja, Herren är min starkhet och min lovsång. Herren är min starkhet och min lovsång. Han blev mig till frälsning, han blev mig till frälsning. Herren är min starkhet och min lovsång. Ja, nu tror jag du kan den lilla sången, den lilla kören. Och så kan du bli med och sjunga där var du sitter.
Sjung ut så grannarna hör dig nu. Ja, inte om du sitter på natten och lyssnar på detta här. Men våga och heva din röst och sjung ut detta här. Först av allt för din egen del. Att du kan få lov till att sjunga det som ett vittnesbörd över ditt liv. Detta är sanning. Herren är min stärkhet och min lovsång. Herren är min stärkhet och min lovsång. Han blev mig till frälsning. Han blev mig till frälsning. Herren är min stärkhet och min lovsång. Ja, det är gott att vi kan få lov till att sjunga ett sånt löftesord till oss. Där Gud, han har sagt, han vill vara med oss alla dagar. Och han vill stärka oss och han vill ge oss av den tröst och den hjälp som vi behöver. Och så hoppas jag att du känner det verkligen idag, att det tar tak helt nerifrån fotsålarna. Heter det så? Jag vet inte, men du fattar vad jag menar. Och genom hela kroppen alltså. Gud, han bara fyller dig helt och fullt med sin kraft, med sin nåd och med sin kärlek. Och du blir lyfta upp emot ljuset. Och så får du se klart och tydligt kanske vem Jesus är. Du får se en glimt i vart fall av vem han är. Och så får du lov till att bara prisa Gud. Tack Herre för att du är den du är. Låt oss be tillsammans. Kära Jesus, jag bara tackar och prisar dig för att du kommer oss i möte på nytt igen den här kvällen med din frid och med din starkhet och med din glädjesbudskap till oss om att vi är inte ensamma, vi är inte överlämnade till oss själva, men du är mitt ibland oss. Fast vi inte alltid ser dig med det blotta ögat, så kan vi känna att du rör vid vårt hjärta och du rör vid människors hjärta den här kvällen. Tack Herre för att du är en verklighet. Ja, du är sanningen, du är livet och du är vägen. Jesus, vi bara ber om din välsignelse över oss. Var och en, var med dem som sitter och ser på detta här med tröst och uppmuntran den här kvällen. Och jag ber bara om att du ska bli välsignad av Guds kärlek och Guds välsignelse på en särskilt måte den här kvällen och i dagar som kommer. Jag ber om att du ska få sova gott i Jesu namn när den tid kommer. Och Gud välsigne dig. Och imorgon så är det torsdag. Och jag är tillbaka, ja vet du. Jag har ju varit för planer om det. Med nya kvällstankar. Vad det blir för någonting då? Ja, det vet bara Gud alltså. Jag har ingen snöring på det. Så om du är intresserad så är du välkommen imorgon. Så ses vi igen då. Hej då!